här går ut till en kvinna som jag älskar utav hela mitt hjärta och hela min själ. Det har varit lite struligt mellan oss. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Jag låter låten få tala för sig själv. Du anar inte hur mycket jag gråtit över det här. Du anar inte hur ont det gör i hjärtat. Jag börjar gråta nu som en jävla fjall. Lyssna bara på versen, okej? Vi pratar inte om det här efter eller något sånt. Jag vill bara att du ska veta att jag älskar dig. Goda dagar drar förbi med minnena förblir. Det vi två hade var egentligen unikt, men allt som har sin början brukar ha sitt slut. Kämpade länge men tappade med sista krut. Det hugger i hjärtat, gjorde jag det rätta? Eller agerade jag i stundens rätta? Så säg mig, vart står vi nu om 10 år? Oroande i mitt bröst, snälla jag finns här. Kom för lite tröst, jag älskar dig och lämnar dig aldrig. Skiter i allting, utan dig så existerar jag inte. Du är skälet till att jag lever denna vinter. Du är min andra halva som jag vägrar tappa. Kommer du ihåg hur vi skrattar? Sommaren 2003 kan ni fatta. Jag hittade min soulmate, mitt hjärta, min styrka. Utan dig så kommer jag aldrig att lycka. Jag lovar dig med hela mitt hjärta och själ. Jag ångrar varenda ett utan våra gräl. Jag svär jag har slutat att inhalera träd. Allt jag vill höra är att du kommer tillbaks. Aldrig ge upp fast den smärtan är tung. Allt går emot vind, tårarna rinner ner för min kind varje gång jag blir påmind. Låt mig få hjälpa dig, låt mig få finnas där. Stäng inte ut mig från smärtan du bär. Gråten i min hand, slår min hand, bjuder upp till dans. Utan dig har jag faktiskt inte en chans. Plattan läggs ner och jag blundar och ber att du ska komma hit och bara le. Jag älskar dig, kan du inte bara se det? Du är allt och så fruktansvärt mycket mer än bara det. Jag älskar dig. Ses snart. Du ger inte upp hoppet. Jag finns här för dig. Kommer aldrig att lämna dig, vad du än säger. Vi ses snart. Jag älskar dig. Jag älskar dig. Och jag vill bara säga förlåt. För att jag kan vara en sån jävla idiot ibland. Så jävla självisk, egoistisk. Men det är mycket just nu. Jag har svårt att hantera allt samtidigt. Men jag vill att du ska veta att jag verkligen älskar dig. För alltid.